Dennis, Sammy, A-final igen. Då sätter vi iväg. Då ska vi se vem som är snabbast iväg när det här gäller. Ska delas ut till. Nej, den är inte till. Alexander Wieslund som är ledningen före Max Martinsson. Gunnarsson på tredje plats, Manberg, Thomsson. Ja, det var Gunnarsson som synar den svarta flaggan. Alexander Bysling, men det ryker ju något enormt ifrån hans Volvo. Och där glider han långt ut. Så Max Mattisson är inte till rätt annat svar. Nej, det kan han inte. Det kan han inte. Kommer detta att hålla? Det här ser ju otroligt. Nej, nu har hänt något med Sammy. Så har det inte kunnat. Och vi tar det lite försiktigt och sen kommer vi. Och nu är det Spavet kvar va? Bara de som har tagit sig upp på en sten på platsen och kommer. Attack här. Nej, det är Anders ståendes och då blir det Alexander Wieskog som kommer att köra hem detta. Ja, efter att han vänder sig sent i botten. Och nu kommer han och tar den ut och kan gå med han till Alexander Wieskog från Kärros motorklubb. För slutar Adam Thomsson. Hon pilar topp och då blir det Sammy Andersson som kommer att bli trea. Ja, det är bra. Ja, vänta och gå över. Vi rullar över mållinjen nu färdigt för han. Han vet att man ska kvala. Det är faktiskt klart att det här handlar om gruppen. Och varje placering är ju där i olika poäng. Och då känner man att han kan få en placering med tanke på att Mattisson inte kom i mål.